Okej, hörni, vi ska inte slösa tid på någonting annat än statistiken. Så vi hoppar direkt in på LinkedIn, som ju är speciellt. Mm. Det är ju LinkedIn är ungefär lika stort som Snapchat. Det är 26% av internetanvändaren som använder det. Det ökade förra året ungefär lika mycket som Snapchat på det hela taget. Det är väldigt få som använder LinkedIn varje dag. Det är 2%, det är 9% som använder det varje vecka. Och LinkedIn är ju mer de i medelåldern, om man får kalla så, 35-55-åringarna som är de flest, det är där i de grupperna det är flest som använder. Och om man istället delar siffrorna på efter vilken bransch folk jobbar i, det var första året vi frågade det, så vi kan inte jämföra bakåt, men då ser man att folk som arbetar i IT och telekombranschen, IT och kommunikationsbranschen, hälften använder LinkedIn. Och utav den här hälften som någon gång använder LinkedIn, så är det hälften av dem, alltså 25% av alla internetanvändare som i den här gruppen, som är på LinkedIn varje vecka. Och det är samma med finansbranschen då. Medan till exempel vård och skola är inte alls lika mycket representerade på LinkedIn. Eller? Det här är ju konstigt, tycker jag. Att det ökar så snabbt i någon gång användningen. Och sen så står det liksom helt stilla på minimala nivåer. Varför är det konstigt? Ja. Alltså jag har loggat in på LinkedIn en gång senaste 2 år, och det var för att du skrev till mig där inför den här panelen. Ja, just det, så att det är jag som är, jag är den konstiga, ni är den normala. Ni försöker, ja. Hur ska vi förstå LinkedIn? Ja, men alltså, LinkedIn är ju, ett tag så kallades det ju Facebook för vuxna, eller Facebook för kostymer, eller Facebook för slipsar, eller vad man nu vill. Och sen så har de ju försökt att ta det på allvar och bli en publiceringsplattform och en social kanal. Men det är ju fortfarande så att det är ett online-CV. Och dit går man när man behöver uppdatera det med ett nytt jobb, eller när man ska leta efter någon som... Jag menar, vänder vi oss till rekryteringsbranschen och frågar hur många det är som får jobb via LinkedIn, då har vi ju tunga siffror. Så jag tycker inte alls att det är konstigt eller intressant egentligen, utan det här är ju en plattform som avviker totalt ifrån de andra. Mm, okej, okay. Men det, som, precis som du pratade om, så var, har ju, man ju pratat om det som en business-to-business-plattform, ett Facebook för företag. Hur ska vi se på, varför lyfter det inte, så att säga? För att det är ju ändå, särskilt inom IT-kommunikation då, som vi ser, och finans och vissa branscher, som man verkligen vänder sig dit och är aktiv där och försöker skapa sig ett nätverk där och så där. Men det är fortfarande ingen plattform som är speciellt skicklig eller lämplig för social interaktion, utan det är en plattform som är lämplig för att berätta vad du jobbar med. Och vill du sen vara social och interagera, ja, i den här gruppen, så går du ju till Facebook och gör det istället. Det finns ju jättemånga bra Facebookgrupper som är liksom branschspecifika. Mm. Och som vi har massa inom Bonnier och sådär. Och de är ju 1000 gånger lättare än LinkedIn. Mm. Okej, men jag är helt med på att LinkedIn är en CV-bas och sådär. Men innebär det här då att vi ska ge upp den sociala interaktionen på LinkedIn? Det är inte värt att prioritera. Det beror lite grann på vad du menar med social interaktion. Om du är ett företag eller du är en profil som tycker att du passar in på LinkedIn i den profilen av människor som finns där, då ska du naturligtvis använda den för att publicera dina tankar och lägga ut dina blogginlägg där och så. Det ser man att i vissa kretsar får det där ganska bra snor. Men det kommer aldrig att bli en social plattform i ordets traditionella bemärkelse. Det är inte lämpligt för det, helt enkelt. Det är ju hårda ord, stackars, ja. LinkedIn. Nej, men så länge som de har försökt och så fatalt som de har misslyckats, så tror jag faktiskt att jag vågar säga att de kommer aldrig att bli det. Utan de kommer nog snarare att vända tillbaka till hemmet igen och se till att de blir en riktigt, riktigt, riktigt bra CV-plattform. Okej, okay, så och nu har de blivit uppköpta också. Eller har det köpt gått igenom? De har i alla fall fått ett bud på sig väl av Microsoft, va? Du ser inte ens något hopp där att det kan bli en mer social, för det känns väl som att det finns ett behov för en business to business Facebook, eller? Jo, fast då tror jag att snarare Facebook kommer att göra det på ett mycket bättre sätt. Mm. Där alla redan finns. Mm. Alltså de har ju redan börjat med, alltså business manager är ju liksom inte publicerings så, men det gör ju att det är lättare att publicera och hålla koll på alla sina sidor. Mm. Det är klart att det kommer komma en utveckling av det, där man också kan prata med varandra och ha egna chattgrupper och chattsystem och där man kan publicera sig. Jag har aldrig hört någon i min målgrupp prata om att lägga ut något på LinkedIn. Och jag tror, nej, att det säger rätt mycket om hur LinkedIns framtid ser ut ur, ja, den aspekten. Just det.
Jag är också ganska säker på att det var inte därför Microsoft köpte dem. Det var inte för att det skulle bli Microsofts sociala plattform, utan det är ju användardatabasen som man är intresserad av. Okej, okay. Så vi rådet här är ge upp LinkedIn om du ska för någonting annat än CB-bank. Ja, bra. Då var det klart. Får jag bara en liten kommentar där? För, det här, för mig blir det här också problematiskt när man ska liksom gruppera olika tjänster som sociala medier. Liksom, ja, men för vi pratar ju om det här är ju inte socialt medier, det skulle ju bara vara ett CV-forum helt enkelt. Just det, vi borde inte kalla det inom... Nej. För jag tror ingen ser det som det. LinkedIn. Det var till och med så att Twitter-publiken ifrågasatt om vi kan bunka ihop Snapchat med de traditionella sociala medierna, att redan där, alltså det skär ihop lite grann på det hållet också. Vi kan inte prata om det längre. Nej, men exakt, och det är svårt med sociala medier, det är ju ett namn på ett fas av nätet såklart, och vi har ju pratat om det finns ju flera med som inte är med i heller uppräkningen, som inte kommer med nu, som har fått som vad heter det, respondenterna kallar man dem så, har fått frågan om Kickwell och Reddit. Mm. Och några till väl. Ja. Men okay, medan du funderar på nästa fråga, Axel Berveus skriver här på Twitter: Ops, mina yrkesverksamma BASE-studenter menar att de använder LinkedIn som daglig nyhetskälla mer än Facebook. Och så kan det ju vara, det finns ett värde i att scanna nyheter ifrån stora företag. Just det. Okej, okay. Ja, vi lämnar det så länge då. Twitter går vi in på. Ja, Twitter är ju det första sociala mediet som vi ser som på totalen minskar i användning. Förra året var Twitter lika stort som Snapchat och LinkedIn, runt 21-22%. I år är det 18% som säger att de använder Twitter någon gång. Och den dagliga användningen kan man väl, ja, den ligger egentligen på samma nivå. Plockar man fram en decimal och struntar i att räkna på statistisk noggrannhet, så kan man väl se att det möjligen viker lite på daglig nivå. Twitter ligger ju, de som twittrar mest, om man får säga så, där det högsta användningen är ändå bland 12-25-åringarna, alltså bland de yngre. Så då tittade vi in i år, då tittade vi in lite noggrannare på dem. Och då är det som tidigare, att det blåa är någon gång användning, det gröna är varje vecka och det gula är dagligen. Och ser vi då på de yngsta 12-15-åringarna, så sjunker ju någon gång användningen i år. Men vecko- och dagliga användningen sjönk redan för något år sedan i den här åldersgruppen. Och tittar vi på 16-25-åringarna, så är det samma sak. Att någon gång användningen, de som överhuvudtaget använder Twitter bland de unga, minskar i år. Men de som använder det dagligen och varje vecka, det minskade redan för något år sedan. Mm. Och det här är ju första registrerade tappet som gjorts som social plattform i svenskan och internets 17-åriga historia eller vad det är. Vad säger ni om det här? Ska jag? Varsågod. Inte jätteförvånande. Jag tror att Twitter har lite svårt med vad de egentligen ska erbjuda, som man inte kan få någon annanstans. Plus att det i Sverige är väldigt högt tonläge på Twitter. Och jag tror inte att det är så lockande för unga, eller att det blir mindre och mindre lockande. Mm. Och det är väldigt publikt. Så att... Man kan ju se bland 16-25, tycker jag är intressant, att daglig användningen ändå har stått still sedan 2013. Det är ju en puckel där, 18, som är lite svårförklarlig. Annars har det ju stått still. Mm. Men att det är de som har någon gång varit inne och sådär som faller allra mest, till exempel. Där. Och samma kurva har ju varit på totalen. Där då. Hur ska man se på Twitter idag? Men här kanske man bara tittar på vad har kommit istället. Mm. Vad har kommit? Snapchat har kommit. Man har börjat använda Kik på ett annat sätt och så vidare. Liksom, så man måste ju förhålla det till vad de använder istället, tror jag. Mm. För att man ska kunna förstå det där. Och jag menar, många som sitter här inne och många mediemänniskor, IT-människor använder ju liksom Twitter på sitt sätt. Och den funktionen finns ju inte ens bland unga. När vi har varit ute och studerat unga, så kan de bara, det är bara klagomål. Folk bara klagar. Det är ju lite så. Det finns liksom ingen större interaktion. De på har Twitter, inget, alltså, de klagar på Twitter. De har inget, det finns inget innehåll direkt. Det finns ingen meningsfullhet egentligen att vara där. Så att, och då har de andra kommit, så jag tror att det är det man ser i dipparna där. Men samtidigt så verkar det vara en preferred, vad säger man, en föredragen kanal för många stora YouTubers till exempel. Av alla sociala medier så är det Twitter, man väljer framförallt stora politiker, har vi sett. Det har ju fortfarande en stor politisk påverkan. Så hur ska vi se på Twitter idag? Hur ska man som företag, som publicist, vad man nu är, hur ska man se på Twitter idag?
Det är väl fortfarande så att det finns en ganska hög grad av influencers där, och att det är ganska, fortfarande ganska enkelt att få snor på budskap där som läcker in i traditionella medier och sådär. Det är patetiskt enkelt många gånger skulle jag säga. Och det är ett paradis för one-liners också. Det är väldigt roligt att vara på Twitter. Exakt. Jag tror att det som händer här, det är väl egentligen dels det som du sa, Katarina, att diversiteten, alltså det finns fler plattformar att välja på om man drar någon annanstans. Men jag tror också att det har med den här normaliseringen att göra som vi pratade om på Facebook, att färre uppdaterar Facebook med sin lunchmacka, och det följer naturligtvis med in i den här plattformen också. För den är ju väldigt mycket en megafonplattform, och är man då inte intresserad av att skrika ut i den breda massan, eller man är intresserad av det men märker att man inte får någon respons, ja då slutar man ju. Mm. Så att det är en normalisering som vi ser här också. Mm. Från Veckorevyns sida så använder vi ju Twitter ganska lite, och det vi lägger upp på Twitter är ofta saker som handlar om politik eller åsiktsmaterial eller feminism eller antirasism. Den typen av content som vi vet engagerar de svenskar som finns på Twitter. För det är väldigt mycket politik och aktivism, och de unga som är på Twitter, i alla fall de jag har sett, är ju väldigt så här tydliga i sin åsikt. Och Twitter är ju underbart på så sätt att där är det lättast att kommunicera med politiker, med lagstiftare, med liksom högt uppsatta personer där man faktiskt kan få ett svar. Och där har Twitter haft en väldigt viktig funktion för unga. Mm. Men jag vet inte om det försvinner lite i takt med att det blir så högt tonläge där och så jobbig plats. Du menar att det beror på tonläget till stor del? Inte bara. Jag tror också, som jag sa i början, att jag ser inte riktigt vad Twitter har att erbjuda. Men man kan ju se det som är unikt är ju det du pratar om precis. Alltså att det är samtalet utan strings attached. Alltså du behöver inte vara vän med någon, det är där och då. Liksom. Mm. Och det finns ju inte riktigt någon annan plattform som erbjuder på samma tydliga sätt. Precis, och det är det de har haft också där, att de inte har haft algoritmer till exempel, har ju många sett som något positivt, men nu har de väl det? Eller? Ja, men bara på start. Ja, bara på den här start. Jag vet inte. Mm. Vad säger ni andra då? Nej, jag tänkte bara återigen det här med att man förstår respektive plats, för det är precis som du säger, att det kanske är mer aktiva unga människor som befinner sig där också. Mm. Så att man blir mycket duktigare på att förstå var befinner sig olika målgrupper och vad gör de där? Vad har de för krav? Vad har de för önskemål? Så. Mm. Men det du kallar för samtalet, Emanuel, alltså i all ärlighet, samtalet på Twitter idag, det är antingen icke-existerande eller totalt så bara skrik och det är inget bra samtal längre. Nej, men du menar att samtalstonen är största anledningen att folk har lämnat också? Nej, men när du menar på att det Twitter har som är unikt, det är samtalet, så säger jag att ja, men det är inget samtal som någon vill ha ändå, så att det För att det är tråkig ton. Men visst finns det, du håller med om konceptet, alltså att det finns inte samma tydliga samtalsplattform i något annat socialt medie som vi har idag. Det beror lite grann på vad du är ute efter. Alltså, om du har Facebook till exempel och du kör din profil helt öppen och låter alla kommentera oavsett om ni är vänner eller inte, så dyker det upp Twitterfolk där också, om vi säger så. Vad brukar du rekommendera? Du som pratar mycket med företag. Du har själv uttryckt nyligen skepsis här också till Twitter som framtid för dig själv, för din egen närvaro så att säga. Jag har tröttnat lite grann på det, men som företag är det fortfarande så, eller som påverkar överhuvudtaget, att det är ju en plattform där traditionella medier inte riktigt har hängt med, skulle jag säga. Man överskattar fortfarande värdet av en Twitterstorm och springer lite grann på det som sägs där. Det betyder att om du vill använda den mekanismen, om du är ett företag eller en påverkare som vill gamea det, så är Twitter fortfarande en alldeles utmärkt plattform. Och det behöver inte vara att du gör det av dåliga skäl. Du kan ju vilja gamea det av goda skäl, som du nämner feminism till exempel. Det är fortfarande så att en Twitterstorm landar ju gärna på Aftonbladets första sida. Men ska man inte se det som en nischplattform då? Alltså det vi pratar om nu, det är ju att det är egentligen den enda som är riktigt mätbar av de andra plattformarna, så är det svårt att fånga upp data på samma sätt. Facebook är det jättesvårt till exempel att göra det på. Twitter är det enda som vi verkligen kan fånga upp de stora strömningarna i samtalet. Och att vi kanske, om vi ser det mer som, är det så vi kanske ska se, och Twitter själva ska se det också som en nischplattform för framtiden? Jag tror det är farligt om vi säger att vi fångar upp de stora strömningarna i samhället, för vad vi fångar upp, det är de strömningarna som har valt att använda Twitter och strömma på. Mm. Men det är det enda, ska man säga, som vi kan använda för att göra som journalister då, så att säga. Ja, då får vi kanske hitta ett mer fingranulärt sätt att hantera strömningarna på. Mm.
Men det är frågan gäller ju nu då nischandet här. Är det så vi ska se det? Att Twitter behöver nischa sig och vi andra behöver acceptera att det är ett nischforum, inte ett stort forum som Facebook eller... Ja. Ja, det sa jag slut. Klämmer mig själv där, ja. Bra. Ja, då går vi vidare. Ja, då går vi vidare. Bra, nästa. Ja, då går vi vidare till, det kanske inte då är ett socialt medie, men vi tog med bloggar här i det här avsnittet också då. Bloggandet ökade ju, det kom till Sverige egentligen i samband med tsunamin 2004 får man väl säga, och ökade stadigt då fram till 2010 ungefär. Och sen har det sjunkit ner till att det är ungefär 40% som läser bloggar. Det är fler kvinnor än män som läser bloggar. Och skriver bloggar är det ungefär 6% som gör. Det sjunker lite sakta. Det är vanligast med bloggar i runt 26-35 års åldern. Där över hälften läser bloggar. Och där faktiskt 10% också bloggar då, skriver på bloggar. Det här är ju konstigt att bloggar är så konstant. Ju. Det var ju länge sedan vi läste om bloggar som fenomen. Men det har ju legat alltså på samma nivå i läsande sedan 2009. Och samma nivå i skrivande sedan 2009 också i princip. Vad är detta? Jag får bara läsa lite. Ja, läs lite. Ja. Så kan någon annan svara så länge. Katarina, vad säger du? Nej, men Jocke kanske svara. Ja, Jocke svarar. Du har ju varit med länge. Ja. Ja, bloggen som vägrar dö. Det är väl inte konstigt att vi någonstans ändå letar efter longform och någonting som är mer beständigt. När vi ena änden drar åt Snapchat i ett håll så... Att vi har någonting som är långsammare och mer beständigt åt andra. Jag tycker inte det är märkligt. Det jag tror är problematiskt här, det är själva blogguttrycket också. Att vi inte är helt klara över längre vad vi menar när vi säger blogg kanske. Vad menar du? Nej, att vissa större redaktionella organisationer idag använder ett bloggverktyg och i allt väsentligt är en blogg, medan andra skriver i långformat på Facebook och i allt väsentligt är en blogg. Så vad är det egentligen vi menar när vi säger bloggar? Men är det inte fascinerande då att ändå det har varit så ihållande i när folk har svarat? Att de tänker, ja men ja, svenskan generellt, vi läser exakt lika mycket bloggar idag, skriver lika mycket bloggar idag som för 7 år sedan. Mm. Står det inte här? Det står att lika många läser och skriver, inte att de skriver och läser mer. Det är lika många skriver. Ja, att kurvan är rak. Man läser inte mer eller lika mycket. Man kanske läser mindre, men det är lika många skriver. Hur? Ja, men det är... Ja, just det. Okej, förlåt. Så som det är formulerat i kurvan, helt enkelt. 40% alltså säger att de läser blogg. 40%. Men det som är spännande här är ju att jag skulle nog säga att för 10 år sedan så var det väl så här 12 till 25 hade väl typ alla en blogg. Och det var de tjejerna som idag är 26 till 35 som drog igång bloggrevolutionen. Och det är de som är kvar, men det kommer inte nya. Mm. För att nu kommer YouTubers och det kommer folk som är ett eget varumärke som finns överallt. Alltså på många tidskrifter har vi ju jättemånga bloggare. Vi har tagit bort 90% av alla på Veckorevyn. Det är liksom inte, det är inte alls lika relevant som det var för några år sedan. Mm. Nu vill vi snarare knyta till oss en bra person att den ska göra YouTube-videos på vårt YouTube-konto än att vi ska placera den personens blogg på vår sajt. Så jag tror att det har varit så stadigt beror på att de här första tjejerna liksom har dragit det, ja, de har dragit det uppåt och att de äldre har lärt sig bloggar. Mm. Men att det kommer liksom att fasas ut åt andra hållet. Okej, ja. Det är lite grann som de här platåerna man brukar prata om med tidningsläsning och prenumerationer på dagstidningar. Så att bara det faktum att folk lever längre än vad de har gjort tidigare, det har gjort att vi har inte sett en sån brant avtrappning. För att prenumeranterna, de dör inte av i den utsträckningen som de gjorde tidigare. Okay. Det kan vara samma sak med bloggarna. Men... Det kommer ett stup där om 40 år liksom. Okay. Jag tror också det. Tror ni det? Ja, men jag tror det, och det är det vi kan se också. Alltså, inte i statistiken kan vi inte se det. I alla fall har vi möjligtvis kan vi se förflyttningen. Ja, men precis. Men de kommer flytta sig så här. De trillar av. Varför har ni ett sånt frakt? Varför finns det ett sånt frakt mot bloggen här? Det kan inte vara härligt att men jag älskar bloggar. Ja. Men jag vill ju hellre se dem. Alltså jag vill ju hellre se dem på YouTube. Jag vill framförallt inte bara se dem på en blogg. Jag vill se dem
överallt. Okay. Och blogga, alltså det tar jävligt mycket tid att blogga och det tar tid att fixa stora fina bilder och det tar tid att skriva långa texter. Och, jag undrar lite vad ni säger här. Nu finns det en mikrofonspringare. Ja, om det är någon som vill kommentera. Förlåt, vad sa du? Läsarna? Verkar vara överskattat för den nya generationen. Ja, läsa överhuvudtaget menar han nog. Och mer video och så. Vi får bara inte gå till historien som att vi sitter här och föraktar bloggar. Jag älskar också bloggar, ja, verkligen. Nej. Alltså, vi hade inte ens... Alltså, det typ Blondinbella och alla de här kvinnorna har gjort typ för den digitala utvecklingen överhuvudtaget är så här... Det kan ingen som har kodat Aftonbladets hemsida liksom ta en så lite cred för av det. De har dragit sånt jävla stort lass och gjort så mycket för att stärka unga kvinnor och för demokratiseringsprocessen. Att det är liksom, ja, bloggar for life. Men jag tror tyvärr att bloggen som forum inte längre kommer att vara det som unga kvinnor startar. Okej, okay. Den som lever får se. Vad är frågan? Vad är frågan? Ja. Ska vi springa med micken här också till mannen här i rad? Längst in. En bit in där. Så, tack. Hej. Jag tänkte bara skjuta in att det finns ju väldigt många andra typer av bloggar som är fortfarande starka just nu som kanske inte liknar Blondinbella lika mycket som liknar ska säga, traditionell nyhetsrapportering eller djupare diskussioner inom... Alltså allt från säkerhetspolitik till PR och marknadsföring och ekonomi och vad det kan vara. De finns ju också med i det här resultatet. Mm. Det är ju inte bara de här tonårstjejerna som började blogga för 10 år sedan. Ja, men det är ju viktigt. Och det kanske är till och med så att man tänker många av de här alternativmedierna som finns. Att man tänker på dem som en blogg till och med för att man vill att de ska vara alternativa. Så skulle man ju kunna tänka. Och jag tror många hemsidor också upplevs som blogg. För många använder en blogg som verktyg för sin hemsida. Och Twitter kallas ju mikroblogg och YouTube kallas vlogg. Så jag menar, det går ju in i varandra. Mm. Bra, vi går vidare. Mm, då fortsätter vi med lite engagemang här. Och då har vi ju frågat på en lite... Bland de som använder sociala medier så har vi frågat i största allmänhet om hur de använder, om de uppdaterar sin status, hur ofta de gör det, om de kommenterar vad andra har skrivit och postar meddelande på andras bloggar, tänkte jag säga, andras sidor, väggar. Blir det. Ja. Eller om de skapar eget innehåll. Alltså postar innehåll som de själva har skapat. Det kan ju vara en bild man har tagit själv eller en text som man har skrivit själv. Eller hur ofta man delar vad andra har gjort. Och Emanuel vill ju så gärna att man ska se någon slags utveckling här. Och jag försöker. Men visst, det man kan säga det är väl möjligtvis att det är lite fler som delar vad andra har gjort. Och lite färre som... posta något eget, men det är ingenting man riktigt ordentligt kan se en utveckling över tiden. Men om vi ser hur det ser ut idag, i år i alla fall då, så är det ju 86% som i alla fall engagerar sig och någon gång gör någonting och postar ett meddelande eller så. Det är ungefär 20% som gör det dagligen, ja, skriver och gör någonting. Det delar andras innehåll är det 7% som gör nu. Förra året var det lite under 6, så det har väl ökat lite mer. Mm. Och sen nästa bild här då. Om vi tittar på dem som dagligen postar meddelanden, alltså dagligen engagerar sig med att göra någonting, så är det ju här då de unga tjejerna, 16-25-åringarna. En tredjedel av dem postar dagligen någonting. Och i snitt så är det ju 25% av kvinnorna som gör det mot 15% av männen. Och i alla åldrar då, utom möjligtvis de allra äldsta, så är det ju kvinnorna som nästan dubbelt så mycket gör det. Mm, okej. Sneglar du på Joakims skärm där? Var ja, extra för jag kommer aldrig ihåg vad jag har på nästa bild. Ja, där har jag Twitter-engagemanget. Ska vi ta den nu nej, också? Nej, ta inte det. Vi kan börja med det här. Jag har ju som sagt försökt att hitta linjer då i det här. Och det, nu får vi återgå kanske till den generella kritiken här kring sociala medier. Och hur definierar vi sociala medier?
Och vad är ett, hur tänker folk när man svarar på det och så vidare också. Men om vi backar tillbaka till en där va, så kan man ju se i alla fall, om man ska se någon liten trend då, så handlar det om att vi kommenterar och skickar meddelanden i hög grad och att vi postar eget innehåll något mindre efter en flackig uppgång då för 2 år sedan va. Uppdatera status minskar också. Så att... Och uppdatera status minskar också där. Och del av andra gjort ökar. Stämmer det? Även om vi ska inte dra några stora slutsatser av det här. Och det är ju som sagt alla sociala medier generellt. Så vi ska komma ihåg att det som har minskat på Facebook kan ju öka på Instagram och så vidare. Men vad säger ni om det här? Alltså, det stämmer ju rätt bra överens med resten. Alltså, det andra vi har pratat om idag om liksom individens... roll och man kanske tar lite ett steg tillbaka och att man är lite mer i grupp och att man kanske lyfter fram någon annan. Lite samma sak som vi pratade om liksom Snapchat-beteendet. Liksom. Mm. Det tycker jag man kan se här också egentligen. Att uppdatera status går ner lite medan del av vad andra gjort går upp lite. Mm. Att man inte längre själv måste vara i fokus för att vara del av någonting större. Jag tycker att om du flyttar fram en bild på mig. Den här tycker jag egentligen talar väldigt tydligt för det vi pratar om i normaliseringen, där du tittar på uppdaterad status, där du har 76% som gör det någon gång. Man har alltså inte glömt bort eller helt slutat med att publicera de här ögonblicken som man tycker är viktiga att publicera och dela med sig av. Men vi gör det inte dagligen längre. Och jag tror det är den normaliseringen som vi ska ta fasta på och backa tillbaka till, att vi faktiskt har blivit lite mer som normala människor så att säga, även i sociala medier. Mm. Ja, precis. Tillbaka till samtalet liksom. Mm. Okej, okay, så att, vad menar du? Så vanliga människor tillbaka till samtalet. Är det inte det vi har gjort alltid med sociala medier? Jo, men innan var det ju så här. Kolla det här, kolla det här, kolla det här, kolla det här. Liksom hela tiden som att man själv var universums centrum. Mm. Och nu kanske man har bara så här, ja det kanske finns andra som också har något att säga på Facebook. Liksom. Mm. Och jag tycker inte det är så konstigt att vi initialt blev lite förälskade i plattformen. För det var en möjlighet vi inte hade innan. Va? Jag menar, vi uppfostrade sen vi kom hem från skolan att det var helt viktigt vad vi käkade till lunch. För det var den första frågan våra föräldrar alltid ställde till oss. Men när vi då fick en plattform och en teknisk möjlighet att helt plötsligt berätta varje dag vad vi käkade till lunch. Så, och sen frågade de vad har du gjort idag? Ja, precis. Och så valde vi att göra det. Och så funkade det ett tag och var en intressant konversationsstartare. För vi kunde diskutera recept och matställen och hälsa. Och allting kunde liksom emanuera runt den här lunchmackan. Men nu har det börjat klinga av lite grann. Vi springer inte runt och tycker att den där mackan är lika viktig hela tiden. För vi har pratat lite klart om det. Och vi är lite klara med det sättet att använda plattformen på. Och slutsatsen blev ju då liksom att den sortens kunskaper som Katarina sitter på, de här djupa kunskaperna om hur vi faktiskt fungerar som människor, det är de som börjar spela roll igen på tydligare sätt. Mm. Bort ifrån tekniken och plattformen till mänskliga beteende. En passning till dig nu då. Ja, tack Jocke. Det är bara att höra av er. Nej, men jag håller helt med dig. För mig säger det här egentligen ingenting annat än att det fortfarande och alltid kommer vara de som ligger och publicerar sig jättemycket. Men att vi har lärt oss hur vi ska använda verktygen och vi lär oss av hur andra uppdaterar som man kräks på, det svarta hålet. Och vi har hittat ett sätt att använda för många om man plockar bort dem som inte använder på det sätt som jag tycker om. Så det är ju, egentligen säger ju bara precis det du är inne på, att vi börjar veta, vi börjar lära oss. Det börjar bli en del av vårt normala beteende. Så... Annars säger inte de här staplarna mig så jättemycket faktiskt. Okay. Visst hade du någon kvinna där också? Var det längre fram eller bak? Eller vad var det? Precis. Här var det dagliga engagemanget. Där postar meddelanden. Hur är frågan ställd där då? Nu har inte den med... Att man skriver i chatt, alltså ja. Messenger-chatten. Mm. Ja, eller tanken är nog att man skriver den på statusen. Att man kommenterar andras status och postar meddelande. Vi hade ju den diskussionen lite grann inför också. Det är samma sak, det är många i publiken, i alla fall på Twitter, som sitter undrande över det här lite grann. Vad menar man med uppdatera status respektive posta meddelande? Och att det finns en terminologi som kanske inte är helt glasklar över. Den är ju inte lika på de olika plattformarna heller. Och så att det blir lite svårt att tyda den delen, tror jag. Men pratar man engagemang dagligt och någon gång och sånt, så kan man ju hitta tydliga linjer. Det handlar ju lite också om att det är en internationell jämförelse här, va? Det är därför formuleringen är som de är, eller hur? Ja, den här frågan har hängt med några år inom World Internet Project. Då. Den är omarbetad i somras, så det kommer något nytt till nästa år. Okej. Okay. Det man kan se är väl det vi har pratat om förut, att kvinnor är mer aktiva på sociala medier. Det är väl egentligen det säger, att de också är kommenterar, delar, är mer aktiva med sina
kompisar och sådär. Mm. Det är väl det du säger. Vi tar en bild till. Du har sett någon förändring på en specifik plattform. Det är så att när det gäller Twitter så har vi frågat då dels hur många som använder Twitter. Men sen har vi också frågat en fråga som är: hur ofta skriver du på en mikroblogg så som Twitter? Så det kan vara någon annan sorts mikroblogg som man skriver på. Men vi tolkar det här som att det är på Twitter man skriver. Och då om man tittar de senaste åren så är det ju det blåa här. Det är de som som använder Twitter och som andel av internetanvändare som skriver på Twitter. Och det gula är de som enbart läser men aldrig skriver på Twitter. Och om man tar de blåa och dividerar med de gula så är det ju då hur många av de som, man tar de blåa och dividerar med totalen, så hur många utav de som är på Twitter skriver. Och det var 56% då 2013, det svarta här uppe, och det har gått ner nu till att det är 45% av de som använder Twitter som någonsin skriver på en mikroblogg som till exempel Twitter då. Vad säger du om det här beteendet att vi, alltså över tid alltså, har det varit så att det är fler som enbart läser? Nu är det här en specifik plattform så, men är det någonting som vi kan som du har sett att vi använder det mer som en läsande? Jag tror återigen det där vi har varit inne och pratat om, att lite mer att man fick en möjlighet att uttrycka sig, och sen så har det blivit så som det har blivit, vilket också gör att människor dras undan liksom. Så att jag tror att det har flera olika typer av bakgrund till det här, tror jag. Dels att vi har haft en möjlighet att alla kan uttrycka sig, alla kan få bli kändisar. Mm. Och sen har vi blivit liksom lite kantstötta av själva diskussionsnivån, och det ger mig ingenting, tror jag många känner, att det är ingen som läser, det är ingen som gillar det jag skriver. Så att man blir en passiv följare istället. Så att jag tror att det hänger också ihop med hur vi liksom, hur de här plattformarna har utvecklats helt enkelt. Nej, tror det är inte med, va? I alla fall inte i frågan. Det är hur ofta skriver du på en mikroblogg som till exempel Twitter? Jag tror... Ska du prata mycket så får vi ta en mikrofon. Vi kör vidare här. Jag tror vi är inne på ungefär samma spår där. Att om man gör ett likhetstecken mellan att man skriver och att man är engagerad på plattformen, så har vi dribblat bort orden lite grann. För att Twitter har ju över tid gjort det enklare att retweeta och quota retweets. Twitter har gjort det enklare att likea och att på det viset dela ett engagemang och sådär. Så att det är mycket, det finns många andra sätt på Twitter att engagera sig än att nödvändigtvis skriva någonting. Och jag tror att det blir för trubbet. Mm. Jag har ju använt Twitter dagligen sedan 2009 tror jag. Och senaste året så har jag mycket mindre utsträckning skrivit och mycket mer retweetat. Mm. För att också kanske lite som det här på Facebook, att jag måste inte längre hävda mig att skriva allting själv när det finns massa andra som säger det bättre än vad jag gör. Och det finns andra ställen jag kan liksom bygga mig själv på. Där kanske Snapchat är ett, eller där Instagram är ett. Mm. Men där man kanske hellre lyfter upp andra. Och att det också är en del i... Mm. Ja, om man har ett vanligt samtal så kanske inte jag upprepar exakt det du har sagt efteråt. Utan jag kanske säger, ja men precis. Och lite så tror jag att det är på Twitter också. Mm. Vi får se vad vi kan hitta längre fram också eller kommande år. Vi har ju försökt att gå igenom respektive plattformar då. Här är några av de grejerna som var tydliga. En sak som också har varit intressant är ju det vi ska titta på nu. E-post kontra chatt, va? Japp. Nu är det återigen så här att ni får tänka på vilken bas. Nu har jag valt ut de 65% av internetanvändarna som både använder e-post någon gång och som använder chatt någon gång. Så det är de här som både använder e-post och chatt någon gång. Och då har jag tittat på deras dagliga användning. Så de som någonsin använder chatt och e-post, så tittar vi på hur de beter sig dagligen. Och så tittar vi in hur gamla de är och hur de beter sig då. Och då kan vi säga att om vi tittar på de yngsta 12-15-åringarna, så är det gröna här, 36% som en dagligen skriver någon chattar. De chattar dagligen. Och det är 26% som både e-postar, det är de gula, som både e-postar och chattar en dag. Och det är 9% som bara e-postar dagligen. Och sen är det 29% som inte dagligen är engagerade i något av de här. Och sen när vi tittar på nästa åldersgrupp, 16-25-åringarna,
så är det 66% av dem som både chattar och använder e-post en dag. Och det är ungefär 10% då som enbart använder e-post och 10% som enbart chattar och 10% som inte dagligen kommunicerar på det här viset. Och sen när vi tittar på hur åldrarna ökar så ökar ju också e-postandet, de som enbart använder e-post varje dag. Och det är ju 65% här bland de äldre. Och det gula då, de som både e-postar och chattar, minskar ju med ökad ålder. Och det gröna finns ju knappt här bland de äldre, att de bara har ett chattverktyg. Medan det ökar då det röda, att de inte dagligen chattar eller e-postar. Förstod ni det här? Mm. Det är ju intressant hur e-posten överlever och frodas och liksom är härlig genom alla år och genom alla åldrar också på något sätt. Hur ser ni på det här? Hur ser ni på kommunikation? Alltså det ser ju väldigt tydligt i 1625 hur det luckras upp mellan chatt och e-post. Men sen att så fort arbetslivet träder in så börjar e-posten dominera. Kommer det fortsätta vara så här? Hur ser ni? Det tror inte jag. För redan när vi gjorde studier runt 2006-2007 så började ju unga som var någonstans mellan 15 och 20 pratade om e-post som gammal media som de inte ens vill använda. De tvingas ju in och använda det på grund av arbetsgivare och skolan gör det. Men på de arbetsplatser jag varit på, som bland annat jobbar med aktivitetsbaserade arbetsplatser, så inför man ju liknande system som Facebook. Jammer till exempel. Dels för att unga kräver det, dels för att unga inte kan ha utvecklingssamtal 2 gånger per år, utan de måste ha utvecklingssamtal varje minut. De måste få en klapp på axeln att ja, men du gjorde det här jättebra. Så att dels bygger det på det, den här bekräftelsekulturen. Och sen tror jag att man måste börja anpassa efter hur de är vana att chatta och hur de är vana att kommunicera. Så att jag tror faktiskt inte att e-posten kommer att vara så här fint hänga med. Ja, okej, okay. Tror du att den kommer dö? Inte dö, för så man kan inte säga det. Om man tittar på olika medieformer kan man inte säga att någon har dött, okay, till exempel. Så den kommer inte dö, men den kommer absolut, tror jag, att minska. Det är allvarligt sjuk kommer den bli. Få en liten skada, precis. Ja, okay. Men jag ser inte hur det skulle kunna hända så länge det är så dålig sökbarhet på Facebook till exempel. Mm. Alltså jag är så här, jag läser mejl och sen så bara, oj då, hoppsan. Och idag finns det ju inte något alternativ liksom på Facebook där jag kan gå tillbaka och kolla en uppgift eller vad jag skulle göra eller sådär. Mm. Kanske att det kommer finnas någon form av grupper på Facebook eller sådär. Men det, alltså mail är ju fortfarande väldigt, väldigt enkelt. Ja, och Facebook har ju försökt göra olika mailvarianter själva, att man ska få en e-post via Facebook och sådär. Vad säger du? Är du en mailkramare? Nej, men jag är nog en mailrealist eller pragmatiker möjligtvis. Lite grann som du säger, det finns fortfarande en del unika fördelar där. Två saker vill jag skicka med från detta här. Och det ena är att vi prioriterar e-mail för lågt idag. Till exempel i postmarknadsföringssammanhang. Den finns där fortfarande, låt oss bygga på den och göra bra av den skulle jag säga. Och det andra är att e-posten, lite grann som vi har diskuterat med Facebook, det är inte så att vi sitter ner och e-postar idag och tycker att det är coolt, men det är en del av infrastrukturen. Det är fortfarande så att för att kunna registrera ett Facebook-konto så måste du ha en mailadress. För att få din bekräftelse på dina flygbiljetter så måste du ha en e-postadress. Alltså det är så vi glömmer bort att e-post inte är ett socialt medie, utan att det faktiskt är en del av den dagliga infrastrukturen. Mm, okay. Och det kommer att ta jävligt lång tid innan det försvinner. Ja, för att vi har väl ingenting riktigt ännu som motsvarar det, kanske? Det är alldeles riktigt, det är därför det kommer att ta tid. Mm, okay. Det som är spännande här är också att 29% av 12-15 verkar chattar eller e-postar. Det skulle vara intressant att se vad de gör istället. Dagligen alltså. Mm. Ja, men dagligen. Det är klart att 14-åringar pratar med varandra dagligen. Mm. Men ser de Snapchat inte som en chatt eller skriver de kommentarer på Instagram? Eller, för att det är extremt mycket och det är inte så att de sitter hemma och inte pratar med varandra. Mm. Just det. Så det vore intressant att se till nästa. Jag har en 15-årig son. Jag skulle kunna tro att han inte gör det dagligen. Ja, nu vet jag inte vad han gör då. Men, men det känns inte som att han kommunicerar digitalt varje dag. Utan att han pratar. Ja. Inget sms, ingenting. Ja, nu tvingar jag honom att snapchatta mig varje morgon. Snapchatta dig varje så att jag vet att han har kommit ur sängen, för att jag får annars sms från skolan om att han inte har gjort det. Ja. Du har en fråga längst bak där. Jag tänker bara på tonårskillar och chatt i spel. Mm. Kanske där man kommunicerar med sina kamrater ofta. Mm. Kan vara så, ja. Precis. Jag tänkte, för det har jag också varit inne på tidigare. Och jag tänkte så, om du har varit med unga killar någonstans mellan 10, 11, 12, suttit med dem
framåt 18-19. Alltså den aktivitet som de har är långt mer extrem, skulle jag säga, än vad tjejers aktiviteter. Så att det där att inte man på något sätt mäter hur sociala killar är när de till exempel spelar. När de sitter och tittar på varandra, de är uppkopplade på Skype, de har varandra i lurarna, de spelar tillsammans. Alltså de är extremt sociala. Så att borde vi ha med gaming, online gaming? På något sätt, aha, för det blir liksom överslag hela tiden när man säger att men det är tjejer som är så ute på sociala medier. Och man liksom förbiser hela den, hur killar, hur extremt sociala de är när de spelar. Så att Pamela skriver upp här, det är jättebra, då kommer det med nästa gång. Hur ofta kommunicerar du via ditt gamande kanske? Mm. Vad vet jag, något sånt där. Vill du säga någonting? Nej. Är det någon annan fråga här inne nu, så får ni passa på nu, för snart är tiden slut. Men fy vad skönt. Jo, men en sista fråga där. Ja, okay. En sista fråga. Varsågod, springa med micken här. Vänta, får du en mick här så att vi, de som lyssnar på nätet hör dig och vi i rummet hör dig. En intressant utveckling med e-posten är att e-postadressen mer och mer krävs som användarnamn när man registrerar sig kanske på någon webbshop eller någonting annat. Det är bra för dem, därför att då vet de också att de har en kanal att nå mig på. Så det har ju också på något sätt blivit befästande av e-mail. Bra. Hopp. Ja, men då tycker jag att vi tar och tackar så hemskt mycket den här fantastiskt kompetenta panelen.